Hello, my name is Gimmy. Jag kommer prata på svenska, jag kom till Sverige igår. Import, så ni vet. Nej, jag vill bara säga så här. Mina damer och herrar och damer, välkommen till min värld. Gimmy. Och vad är min värld? Jo, att vara sin egen produkt. Du vet, i Sverige har vi jantelagen. Krossa jantelagen nu! För inte imorgon. Nu behöver vi vara våra egna produkter. Vet, vi har så många idéer. Vi måste vara kreativa. Tänka kreativa. Men vidare. Se kreativa ut. Våga ta på sig något som inte ser ut som någon annan. Var unik. Men hur blir man unik? Att vara sig själv. Därför har vi en skuld, ett ansvar allihopa här. Att redan när man är liten lära sig retorik, pedagogik. Hur man framträder med sitt kroppsspråk, inställning och att improvisera. Och i Sverige tror vi att vi kan det. Kan vi verkligen det? Nej. Det vet vi. Men vad gör vi åt saken? Många dör för att komma och stå på scen. Det är svaret. Vi är människor. Vi gör idéer för människor. Då måste vi vara bättre på att prata med människor. Business is social, eller hur? Vi möter allt händer. Förhandlingar, saker som måste ske för det ska bli en förändring. Konsten att övertyga. Som fanns en OS-gren i olympiaden. 400 år före Kristus fanns det en retorikgren. Och så tar vi bort den 1840 i skolan. Lär mig retorik när jag går på tredje klass. Jag är redan formad. Jag kan inte vara mig själv. Jag blir onormal. Vad gör man då? Jo, det här måste införas mycket tidigare. Högskolorna. Alla har ett ansvar. Har några förebilder. Måste pusha. Vi måste pusha. Våga känna det. Obekväma måste bli bekväm någon dag. Ha några teaterkurser. Det ska inte vara ett val, det ska vara ett måste. Så att våra idéer kommer ut på marknaden, våra tjänster, vad det kan vara, så att vi kan övertyga med vårt kroppsspråk, vår positiva inställning och såklart inspiration. För utan inspiration har vi ingen motivation för att skapa och vara kreativa. Var hittar vi det? Från människor, från livet. Vad gör man när man är retorisk? När man vågar vara sig själv, vad sker det då? För alla här vill ju bli framgångsrika. Det är därför man håller på med entreprenörskap. Våga ta och kolla på sig själv. Hur ser jag ut? Hur ser jag ut när jag pratar? Kommer de förstå min idé? Varför inte? Ta feedback. Vad är ni rädda för? Jag är inte rädd. Jag lever bara ett liv. Tror jag. Eller hur? Tack för mig.